till Carnegie-studion On The Road. Vi är på besök hos Candle Scandinavia i Örebro. Och jag sitter här i doftljusfabriken tillsammans med grundaren och vdn Viktor Garmiani. Hej Viktor. Hej Mattias, välkomna. Ja, tack så mycket. Du får säga välkommen till mig den här gången. Precis. Kul, kul att vara här. Och jag tänkte så här att låt oss börja då med en kort introduktion av Candle Scandinavia och vad det är som gör att ni är så unika på marknaden. Mm. Vi är idag helt och hållet fokuserade på private label. Vi är producenter av doftljus och doftpinnar. Och det som gör oss mest unika och skiljer oss från konkurrenterna är att vi jobbar med hållbara produkter och 100% naturligt vax. Okej, okay. Och ni har ju precis då publicerat er Q1-rapport för maj, juni och juli. Och det är en rapport som då präglas av stora utmaningar, framförallt inom produktionsapparaten då. Så att du kan väl berätta lite grann mer om hur läget ligger och vad vi kan förvänta oss framåt och sen även kanske höjdpunkterna från kvartalet. Mm. Absolut. Det är som du säger, det har varit ett kvartal med väldigt stor fokus internt på produktionsmaskiner, robotar, automation och väldigt mycket installationer av de nya maskinerna. Och det har varit en väldigt utmanande kvartal. Vi har haft en hel del förseningar. Dels kom en del av maskinerna för sent till oss. Och därför så har vi haft en hel del installationsutmaningar. De har helt enkelt inte fungerat som de ska i tid. Så att det har varit en utmanande kvartal produktionsmässigt. Kostnaderna kommer att komma tillbaka till en mer normal nivå i kvartalet eller kommande två? Ja, på lite längre sikt så kommer vi komma under vad som vi har haft som normal nivå för att vi kommer ha effektiviserat väldigt mycket. Så att kostnadsmässigt kommer vi få väldigt bra effekt från den nya produktionslinan. Som du säger, vi är nu 27 dagar in på nya kvartalet och fortsatt ser vi utmaningar. Det går bättre varje dag. Vi får fler och fler delar att klaffa. Men fortsatt är vi inte där med installationerna att alla delar fungerar stabilt tyvärr. Det kommer ta ett antal veckor till innan vi är där. Och när ni då väl når optimal produktionsvolym, hur konkurrenskraftiga är ni då på den globala doftljusmarknaden? Väldigt konkurrenskraftiga skulle jag säga. Som sagt, just nu upplever vi en del utmaningar kortsiktigt, samtidigt ser vi enorma fördelar med den nya produktionslinan. Vi når en kostnadseffektivitet och en produktionskostnad som är absolut toppklass i världen skulle jag säga. Och det i kombination med det hållbara ljus och att det är 100% naturligt. Och det i kombination med att vi har en väldigt flexibel produktion. En av de stora fördelarna med den nya produktionslinan som också har varit en del av utmaningarna med installationen är att den är byggd för att klara av många olika typer av ljus och kunna snabbt ställa om från olika storlekar, olika dofter och en hög flexibilitet. Helt enkelt för att passa en private label produktion. Så jag skulle säga att vi bygger en världsunik produktion här i Örebro idag. Och ni säger då att ni har tappat försäljning i kvartalet, men det är ju då hänförligt till produktionsproblem. Men ni har inte tappat några kunder? Ingen alls. Vi har inte tappat en enda kund, inte en enda order. Men vi har tappat försäljning i kvartalet på grund av att de blivit överskjutna från föregående kvartal till kvartal två primärt. Då. Och det har varit på grund av att vi har planerat att producera en hel del i den nya produktionslinan. Så vi sa när vi lämnade Q4-rapporten senast så gick vi in i året med en väldigt bra orderbok och det innebar att vi hade behov av produktionskapacitet i båda produktionslinjerna, både den befintliga som vi haft i flera år och den nya vi installerar just nu. Men tyvärr så kom den inte igång som den skulle och en hel del order fick skjutas över. Det i sin tur har lett till att vårt varulager ökat, det påverkar vår likviditet och framförallt har det i kvartalet påverkat vårt resultat. Men vi har en väldigt nära dialog med våra kunder och vi har kunnat parera och byta produktioner mellan olika kunder och se vad de behöver varje kvartal, vilka produkter som ska levereras och se till att de inte hamnar i någon situation utan vi har levererat ut det de behöver. Ja, du nämnde varulagret där och det har ökat med hela 25 miljoner kronor i kvartalet. Och är det då helt enkelt en effekt av att ni inte varit effektiva i produktionen och att det här varulagret kommer att transformeras in till försäljning i kommande kvartal? Ja, exakt. Precis som du konstaterade, vi hade en rundvandring här nyss i nya fabriken och lagret, så är den väldigt full. Det är väldigt mycket produkter. Det står pallar med
glas, vax, stoft och en hel del det vi kallar för halvfabrikat. För under sommaren har vi tillverkat en hel del ljus, men vi har inte kunnat packa dem för robotarna har inte varit på plats och kommit igång. Och allt det har gjort att varulagret har ökat, för det har varit enligt produktionsplan. Det skulle levereras ut i Q1, produceras, färdigställas och skickas ut. Men har gått över till Q2, och det är just det varulagret som har ökat med cirka 24 miljoner mellan kvartalen. Och givet att ni har en omsättning på låt oss säga runt 180 miljoner kronor som ni hade förra året, vad är ett normal lagernivå? För nu ligger ju lagret på 63 miljoner kronor ungefär. Exakt. Vad är en normal lager? Ja, en väldigt bra fråga, men ganska svår fråga att svara på. Det beror lite grann på vad det är för typ av produkter vi tillverkar. För vår varulagervärde, om vi tittar värdemässigt, styrs väldigt mycket av vad det är för produkt vi tillverkar. Hur pass påkostade glas, hur pass dyr doftolja just den kunden för det tillfället använder. Så det kan variera ganska mycket från kvartal till kvartal beroende på produktionsplanen. Men med det sagt så ligger vi väldigt högt. Jag skulle säga att närmare 35-40 är en nivå vi bör ligga. Och ibland lite högre, ibland till och med lägre beroende på vad vi tillverkar. Men tittar man på att vi idag ligger på 63-64 miljoner så ligger vi otroligt högt. Och det är direkt kopplat till den försenade installationen av maskinerna. Och där har du ju då en del kapital då att frigöra och kassaflöde för framtiden. Helt exakt. Och det kommer vi se redan på kort sikt. Redan under det kvartal vi är i just nu så går vår likviditet åt rätt håll och kassaflödet förbättras. Ni indikerar ju också att orderboken är stor. Kan du ge oss en indikation på hur stor eller lång den är för att få en bättre förståelse för hur verksamheten egentligen går? Exakt. Men vi har inte lämnat någon prognos på orderboken. Däremot så är den stor på så sätt att vi ligger idag och planerar 8-9 månader framåt. Vi har ganska långa ledtider till våra kunder. Vi har också ganska långa ledtider från våra leverantörer. Så när vi går in i ett år så har vi oftast belagt 80-90% av vår produktionsplan för det året. Tittar man på vår säljkår så jobbar de alltid med slutet av året och framförallt nästa år, året efter. Så vi har långa cykler, vi har en bra beläggning och tittar vi på det här året så är den till hög grad belagd. Det kan man också direkt koppla till att när vi ska installera nya maskiner, vi får förseningar så har vi inte kapacitet att snabbt parera med detta utan det är ganska högt belagt i lång tid förväg. Kan du då ge oss en bild över det generella marknadsklimatet? För att du pratade om i rapporten om att marknaden alltså för Candles premiumljus är ner 18-20%, vilket är en signifikant siffra. Hur ser det ut för er specifikt? Ja, vi har både nedgång och tillväxt beroende på hur man tittar på våra kunder. Tittar man på befintliga kunder och jämför year over year så har vi nedgång som ligger i 18-20% nivån. Tittar man på viss marknadsdata så visar den på ännu större tapp, 25-26%. Det finns inte så exakt data, men om vi jämför många olika siffror så ligger den ännu högre. Tittar vi på bolaget som helhet så har vi ändå tillväxt, men den är i princip till fullo driven av att vi vinner många nya kunder. Så på kundnivå så tappar vi marknad direkt kopplat till att konsumtionen har gått ner på grund av världsläget. Många återförsäljare justerar ner sina varulager och det är varulagertvätt som pågår i de flesta industrier. Men vi har ju som du känner till väldigt många nya kunder som adderar ny försäljning. Och på så sätt så når vi totalt sett tillväxt i bolaget. Men just nu är vi en minskande marknad tyvärr. Och ni pratar ju om en tillväxt på 30% per år föregående kvartal. Men nu har ni då ändrat tillväxtmålet till att prata om en dubblering på 3 års sikt. Vilket då, om man nu tänker rent matematiskt, så blir det istället för 30 så blir det 26% i snitt. Vad föranleder denna revision och hur ser du på tillväxten detta år kontra också de kommande 2 åren då i perioden? Exakt. Och det är syftet som du säger att vi vill justera från att säga att vi växer 30% per år varje år till att säga att det varierar och det är direkt kopplat till marknadsläget. Det är orealistiskt att förvänta sig att vi ska växa med 30% när marknaden minskar med 20%. Och det innebär ju att vi förväntar oss inte att växa just 26% per år utan vi förväntar oss att det blir lite lägre tillväxttakt i början till exempel i år och högre längre fram. Det kan man också direkt koppla till hur kundbeteendet är när vi får nya kunder. I de absolut flesta fallen så får vi en ny kund på en liten del av deras produktion. Kunderna testar oss med några få artiklar,
fungerar bra så växlar de upp. Så tittar vi på 12-14 månader tillbaka så är det ett 15-tal nya kunder som vi har fått. Men i princip alla har placerat en liten del av sina totala inköp hos oss för att testa. Och fungerar det bra och de är nöjda så växlar de på och vi får mer av deras totala inköp. Så det gör ju också att nu har vi många nya kunder i antal. Men vi förväntar oss inte att det får en jättegenomslag redan året. Utan den större delen av det vi har redan fått in kommer år 2 och 3. Så att vi förväntar oss inte en 26% per år jämnt. Utan vi förväntar oss lite lägre tillväxt. Men vi kommer ha tillväxt året och sen ökar den år 2 och 3. För att totalt sett nå dubblering. Okej, en fråga just om kund, alltså trogenheten. Så här. När ni väl får in en kund, har ni någonsin tappat en kund? Nej, väldigt, väldigt få. Det är ju för- och nackdelen med att det är så pass trögrörligt att få nya kunder. Man tappar inga kunder, det gäller inte bara oss, det gäller våra konkurrenter också på samma sätt. För en kund att byta leverantör är en ganska komplicerad process. Och det gör att när vi ska få in nya kunder och de är intresserade tar det väldigt lång tid att komma igenom alla olika delar. Det är väldigt många från oss involverad, det är väldigt många från kundens sida involverad. Det är en ganska stor workload för kunden också att byta leverantör. Och det är också anledningen till att man börjar med några få artiklar. Man vill känna sig trygg att det fungerar. Vi är en bra leverantör. Produkten fungerar i alla led. Och därefter byter man. Men på samma sätt så är det väldigt sällan vi tappar en kund. Så att det tar lång tid att få nya kunder. Men det är ganska sticky business och vi behåller kunderna lång tid. Spännande. Jag antar att ni har två saker i fokus framöver. Och det är då ökade produktionsvolymer och fler kunder. Stämmer det? Och i så fall, hur ser planen ut för hösten? Exakt, det stämmer väldigt väl. På kort sikt så är bolagets fokus väldigt mycket på den nya produktionslinan och få den att fungera stabilt och kontinuerligt. Vi är inte där som jag sa. Vi är besvikna på hur Q1 var. Vi är till ganska hög grad besvikna på våra leverantörer som har lämnat en viss leveransbesked till oss som de inte har hållit. Och det har inneburit att vi har fått förseningar i installationen. Så fokus i det korta perspektivet är väldigt mycket att se till att produktionen rullar på stabilt och de sista delarna med robotiseringen kommer på plats. Vi är inte oroliga på lång sikt, men vi har bråttom att få till detta så snart som möjligt. Det andra fokuset är som du säger försäljning. Vi har ökat vår produktionskapacitet med 500%. Vi har äntligen kapacitet att sälja från att i ganska många år vara överbelagda och sakna kapacitet. Och vi har ökat vår konkurrenskraft vad gäller produktionskostnad avsevärt. Så vårt kunderbjudande idag är väldigt mycket mer attraktivt. Det kostnadsmassa vi har för att tillverka ett ljus idag är betydligt lägre än våra konkurrenter. Dessutom kopplat till att vi gör en 100% naturligt. Och det gör att vi har en väldigt bra position på marknaden och därmed stor fokus på sälj och nykundsbearbetning. Ni har ju då investerat nu drygt 70 miljoner kronor i 2 nya produktionslinor och 12-13 robotar. Och då undrar jag så här, alltså just kostnaden för de här. Alltså, leasingkostnaden ligger väl på runt drygt 10 miljoner kronor per år. För att ta igen de här kostnaderna, kan ni göra det bara genom att dra ner personalen? Ja, precis, det är det vi kan göra. Jag kan säga att business caset var ganska lätt för mig att få ett accept på i styrelsen den dagen vi presenterade för 1,5 år sedan. Och det beror på att det är en väldigt bra kalkyl på detta. Vi behöver inte ha adderad volym för att betala detta, utan på de personalbesparingar vi gör i nuvarande volym så är besparingen större än leasingkostnaden. Så att man kan säga att den här investeringen betalar sig själv direkt daget. Plus att vi kommer få betydligt lägre produktionskostnad och högre kapacitet och kan ta in en hel del nya order. Så att det är ett väldigt bra business case och som ökar vår lönsamhet ganska omgående. Mm. Precis, och nu i första kvartalet så levererar ni negativa resultatsiffror. Men om då vi antar att innevarande räkenskapsår och får se som ett basår. Vad siktar ni på att leverera då på sista raden i år? Vi förväntar oss att bolaget kommer att ha tillväxt på topline och vi kommer att ha nollresultat på hela året. Okay. Så att vi tar igen det vi tappade under Q1 under kommande kvartal och kommer nå nollresultat. Så då blir det lite åka av i de nästkommande 3 kvartalen? Nej, men det blir det. Det, blir okay. Det låter bra det. Mm. Vi pratade tidigare om er USP. Hur ser konkurrensen ut vad gäller hållbara doftljus och hur många års försprång har Candle Scandinavia gentemot sina konkurrenter?
Jag kan säga så här, idag pratar vi ganska mycket om teknikinstallationen och de nya maskiner vi har och de utmaningar vi har här på kort sikt, här och nu. Och lite grann glömmer bort de fördelarna vi har med vaxet. Tittar man på bolaget historiskt sett har våra utmaningar i väldigt hög grad varit kopplade till svårigheten att tillverka 100% naturlig vax. Och de är fortsatt där i viss grad, men väldigt mycket mindre. Och det är en tydlig bevis på vår försprång jämfört med konkurrenterna. Idag har vi väldigt få utmaningar kopplade till att tillverka 100% naturligt vax. Vi har kommit väldigt långt. Jag skulle säga att utan problem 4, 5, 6 år före vår närmaste konkurrent vad gäller att tillverka 100% naturligt ljus i storskaligt. Så att vi har en otrolig försprång på den delen. Att vi har know-how kring de utmaningar som det innebär att tillverka 100% naturligtvis, hur vi löser det, hur vi hanterar och får en stabil produktion vad gäller ljusen. Och slutligen också då, konsumtionen har ju varit ganska nedtryckt. Ser du några indikationer på att privatkonsumtion tar fart, eller speciellt då doftljus? Det vet jag inte. Det finns inte så mycket data. De indikationer jag ser, men det är fortfarande för tidigt att säga, det är att det varulager tvätt som har varit hos många återförsäljare. Man har tryckt ner varulagret för att man förväntar sig en mindre försäljning från konsumenterna. Den börjar vi se en viss minskning utav. Men det är alldeles för tidigt att säga någonting om det och liksom om konsumtionen tar fart eller inte. Nu ser vi både i Sverige och globalt räntesänkningarna börjar komma. Man börjar få koll på inflationen och det börjar ju leda till att det blir lite lättare för konsumenterna och konsumtionen kommer tillbaka. Men jag har, det är alldeles för tidigt för mig att se och dra några paralleller från de delarna. Utan nu är vi fullt fokuserade på att vinna över nya kunder. Vår tillväxt är inte driven av att konsumtionen kommer tillbaka på kort sikt. Utan den är driven av att vi har en väldigt konkurrenskraftig erbjudande och vinner många nya kunder. Och det är vad vi fokuserar på, att vinna över många nya kunder. När väl konsumtionen ökar så får vi det på köpet från en större antal kunder. Ja, kanon. Stort tack Victor för den här diskussionen och tack för att vi fick komma hit och besöka doftljusfabriken. Tack själva. Och tack till alla er som har lyssnat. Ha en bra dag.